Hejsan, hejsan, varmt välkomna till Svenska Utmaningar. Idag ska jag prova på världens starkaste polkagrisar. Jag har en här som heter Chili Hot. Jag har en som heter Chili Death Bite. Och en som heter Chili Extrem. Först och främst ska jag testa Chili Hot. Och den skulle vara lagom sådär, lite stark. Sen efter det så kommer Chili Extrem. Och den ska vara lite värre. Och sist men inte minst, då ska jag prova Chili Death Bite. Och den skulle vara outbärlig, outhärlig. Så det blir intressant. Jag köpte dem i somras förra året. Så dags att prova på dem här nu. Chili Hot, och de kommer ifrån Polkaprinsen. De här är runda som kulor. Där är fyrkantiga. Ja, ingen större skillnad på dem. Men styrka ska det vara på dem i alla fall. Vi provar Chili Hot. Åh, luktar lite lakritszon över dem. Luktar väldigt gott. Ser ut som harpluttar ungefär. Lite större kanske. En liten röd randig rand i sig. Annars är de helt runda och ja, ser inte så mycket ut för världen. Men vi provar den där då. Lakrits var det. Väldigt trevligt. Jo då, det var styrka på den. Det tinglar lite grann bak i munnen så här. Stenhåriga av dem. Smakar väldigt likt turkisk peppar, fast lite aningen starkare tror jag. De var goda. De var väldigt goda. Chili Hot, kan rekommendera. Men turkisk peppar, det kan väl de flesta ta. Så nu går vi över till Chili Extrem istället. Och de här ser ut som bumlingar, jag vet inte. Fyrkantiga puffkuddar, så nära kuddar. Ja, så. Det var ändå lite styrka på dem. De var värre än turkisk peppar så. Men Chili Extrem då. Nu kommer det. Ja. Oj. Det var mycket starkare. Där känner du chilismaken. Vilken chilismak det är. Ja, svårt att säga om det är habanero eller om det är något ännu mer. Nu hettar det. Nu vart det som varmt i munnen. Nu hettar det i munnen verkligen. Så det här är värre. Sega som jäklar. Enhålla. Oj vad du känner chilismaken. Men också lakris. Ändå väldigt bra kombination måste jag säga. Men lite som så där kan man säga. Man känner att det börjar dregla lite mer. Jag har lite svårare att prata nu. Så det skulle inte förvåna mig om det var ghost pepper eller något sånt. Men ändå, det funkar. För min del så funkar det. Nu, Chili Death Bite. Det kan bara bli värre. Vi gör sådär. Den var det styrka i. Den där då. Det börjar bli svårt att prata lite grann sådär. Så vi slänger in den här direkt här. Nu får bearbeta den lite grann innan det kommer. Oj, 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 oj. Oj, vad den bygger upp. Den gör det svårt med halsen. Nu är jag klar. Så fort man sväljer så kommer det. Jag måste säga att lakerstonen är fantastiskt god. Nu var det bara med samt överst. Man får en liten annan. Jag tar ett par till där. Två till. Vi tar två till. Man ska få fram tonerna. Och jäklar vad de är hårda. Oj, bara smäller till hela jäkken. Nu har jag hela munnen på. Oj. Det är lite jobbigt. Det funkar ändå, men det har varit lite obekvämt. Men lakrisen i den här fantastiskt god. Så, lite så här värmen inombords med. Skit. Men är ni sugna så besök Polkaprinsen. Det är nästan så det satte sig i huvudet. Jag kände mig lite vimsig. Polkaprinsen eller Chili Hot. Polkagris. Sök på det. Vart lite rusig faktiskt. Det var ändå trevligt. Det var ändå gott. Den där var väldigt god. Den där var lite obekväm när det funkade. Det där var för mycket. Men det var nog allt. Tack så mycket för att ni tittat. Jag ska försöka få Marlene att prova de här med. Det vore väldigt kul. Vi syns nästa gång. Tack så mycket för att ni tittat. Hej då.